Den byggdes för ett race som aldrig blev av. Drömmen dog, men inte bilen. En Morgan Plus 8, det vet du vad det är för någonting, eller hur? Men om jag slänger in Super Lightweight och Le Mans, då blir det lite klurigare. För sportvagnsvänner som har hängt med i svenska sportvagnsserien genom åren så är denna Morgan-special välkänd. Och kanske har en och annan original-taliban i Morgan-klubben uttryckt en avundsjuk tveksamhet till bilens historia. Men oavsett så är den en eftertraktad klenod. Och välkänd är den. I alla sådana historiska Morgan-böcker, märkesböcker, så står den omnämnd som en unik bil. Ett unikt exemplar, och det är det också. Det är den bredaste Morgan som någonsin har byggts. Och kolla här på fälgarna, ekefälgarna, 8-tums ekefälgar. På en Morgan för 70-talet så fanns det bara aluminiumfälg med vanliga sån 4 eller 5 bultar. Centrumbult, eker, allt för att kunna byta fälg lätt. Det måste man när man kör Le Mans. En Morganman som heter John McDonald ville köra produktionsklassen på Le Mans 1976 och övertygade Peter Morgan om stöd. De började bygga 2 exemplar, men han inte halvvägs med den första innan reglementet ändrades och projektet var dött. McDonald ville ändå fullfölja och fick köpa den ena halvfärdiga bilen av Morganfabriken. Effekten är på pappret tillräcklig även om det inte känns så ibland. Jag är osäker på, är det så mycket som 300 hästar? Alltså, det maskeras på något sätt i så fall. Bilen väger ändå inte mer än drygt 900 kilo. Det är ganska mycket soppa i bilen. Så det stänker ut där bakgrunden av påfyllningshålen. Och jag känner hur det går i nacken på mig. Med bensinen doftande och droppande i nacken. Och V8-an rötande utanför ser man väldigt mycket nära råbilkörning. Och råförbrukning, det går åt ett par liter bara att luffa på landsvägen. 4 stycken Weber 48, och i det här stående utförandet så kallas det för IDA. Och det krävs ju lite kunskap och lite känsla för att ställa in såna här så att motorn går optimalt. Rödmarkering med 7000 var. Den här bilen känns som att man, räcker och drar den till. Och så knappt 6000. Det kan inte finnas mer effekt där uppe, utan kör det på vridet istället. Otroligt tungt trampade bromsar. Man får trampa ädra hårt innan man får en effekt i dem. Tungstyrt är det också. Men förvånansvärt liksom trevlig på vägen ändå. Lätt att utöva tåhelmetod i alla fall. Så en liten blipp på gasen med sidan av foten. Med nedväxlingarna. Det är bra med sådana motorer att göra det. Man vill inte ha någon moment i bakaxeln när man kuggar ner. Hela bilen känns förstås använd, och ägaren sedan 1987, Leif Barryd från Lerum, han använder också bilen flitigt. Välanvänd, patinerad, inte rädd för att användas. Så vill Leif ha den, och så ska han behålla den. Va? Titta här, slitet med en sån här gott skick. Stel bakaxel som det skulle vara, men breddad för att följa med resten av bilen. Och de gula detaljerna, panhardstaget och momentstagen och stötdämparna, det var inget standardförfarande på en vanlig Morgan på 70-talet. Jag skulle kunna sitta och köra i skjortarna här alltså, för att det är som väldigt värmeutveckling ifrån, man känner den från kardantunneln och under fötterna. Raga-systemet. Värmen bara blossar upp. Här är ingen bil man åker på drift med, men det känns i för sig att däcken inte är av allra färskaste datum. Har ni någon gång kört hyrgokart och fått sådär ont i händerna för den sitter för dåligt och håller i ratten istället? Lite så känner jag nu. Men jag sitter inte bra i den här stolen, men jag får lite ont i händerna. För jag sitter och håller mig i ratten så förbannat. Men det är svinkul, och det är fysisk bilkörning, MC-feeling i samklang med elementen. Varje år så kör de ett historiskt Le Mans. Och så ett 24 timmars för historiska racerbilar.
Jag tror att vi ska försöka få ta ner den här bilen dit. Inte kanske för att tävla, men i alla fall så att den får känna lite på atmosfären på omgivningarna den byggdes för. Det ska jag jobba för. Ljuset på, ut och tora. Hej!